Tja! Nu är det ju vintertime, så vi tänkte att vi skulle dra ett litet vinteravsnitt nu. Ja, det var ju länge sedan. Ja. Sist var ju vi försökte flippa flamingon och det vet ni hur det gick. Det gick sådär. Ja. Så nu har vi lite nya lekar. Vi gillar ju leka i snön, så att vi har också en våran kära vän Jens. Det är ett samarbete det här. Collaboration. Ja, så är det. Vad har du med dig då, Jens? Ja, man med leksaker. Lite värre än våra e-skates. Ja, det är jävla monster alltså. Det är nog i Sveriges i särklass värsta bräda det där. Det är ganska imponerande för att det här är ju en community som är, ni är jävligt nördiga. Måste jag säga. Ja, jag är det i alla fall. Ja, så det är många som är det. Det är många som är det. Men du är ju värst. Jag är nog värst. Det tror jag. I alla fall i Sverige. Ja, nej, så vi ska tolka lite. Lite olika pulkor, skidor, diverse snowboard. Ska vi försöka tolka och se om det går. Så drar vi lite svänga i skogen och sådär, så får vi se vilket som funkar bäst och ja, någon flip kanske inte kommer, men nej, man vet ju aldrig. Kanske lite airtime om vi har tur. Hitta någon vi kan ha det som mål i alla fall. Ja, sen om det är jag som får airtime i form av att jag flyger av brädan eller hur det blir, det får vi se. Det väntas att se. Ja, vi tycker det är kul att leka. Jag tänker att nu jävla ska vi leka. Yes, vi kör vidare. Alltså det är ett jävla as. Om vi ser... Vill du berätta något om den här jäveln? Ja, den är dyr. Det var inte gratis. Om vi säger så här, det här är redan ett as. Men ja, i jämförelse. Ja, det är jäkla as alltså. Ja, det är 32 kilo skateboard. Så ungar, åker ni e-skate som går i 70, då ska ni ha hjälm. Ja. Hjälm, MC-jacka och hela köret. Har du för kevlar? Ja, det är laser rolling armored jacket. Ja, det här är riktigt jävla bra skit. Det är bra skit. Den bara glider på asfalt. Det är inte asfalt, nu är det ju is! Nej, jag har kanske i femte med han och det gick bra. David gör sig klart med snowboarden. Jag tror det går bra det här. Ja, jag tror det går bra. Det blir en dubbel triple backflip med 40 skruvar. Jag är nöjd om vi bara tar oss framåt till början, men vi får se. Det är ingen aning om det här kommer funka, det är som vanligt. Vi har bara en dålig idé i huvudet, eller ja, vir. Det var faktiskt Jens idé det här, så ja, just det var det. Det var det ju. Ja. Och vi har inte sena poängar på. Nej. Nej, det brukar vi också få. Dumma idéer, bra idéer. Nu jävlar provar vi lite. Nu har vi knutit upp repet grejer. Ja, vi provar kör. Vi testar. Åker David. Här går det bra som här. Gick det suveränt det där ju? Ja, det går hur bra som helst. Hur bra som helst. Nu ska jag köra brädan. Den där då, monster. Det lilla monstret. Lilla monstret. Först är Jens och David, det stora monstret. Hallås! Jag bara vet vem som kommer gå ut på först. Ja, det blir nog jag. Starten är lite... Jag får lite mjuk på här. Ja. Dra man av honom där. Hur går det David? Det går fan bra, det är kul som det. Nu är det testa pulka, vi får se om den här orkar driva pulkan. Det kan ju bli... Vad tror du på det, Jens? Det kan bli vad som helst. Ja. Jag tycker att vi gör så här nu, att vi testar ut i skåker till skogen här, bak och bort dit bort och så provar vi hur det känns i skogen. För det var ju fränt alltså, om det skulle gå. Ja, det tycker jag med.
Yes, vi lämnar den här, hit. Får vi se om vi kanske drar några varv på stan sen. Men, ja. Ja, det kan vi göra. Ja, så vi lämnar den här på sparlogga, tar monstret och försöker köra lite offroad! Offroad! Jävlar, FMX! Yes! Nu filmar vi. Nu blir det tåget! Yes! Jens kom på briljanta idéer att köra två samtidigt, för en gick ju perfekt. Plus att han ska nu filma åt fel håll, så du vet det. Ja, det måste ju vara lite eller utmaning också, va? Ja, han ska ju dessutom hålla en jävla snowboard. Vi ska åka iväg till skogen och så ska vi testa tåget. Ja. Det är ett as som sagt, hur fan kan han dra det här? Jävla bra som helst här. Bara man kommer igång så är det lugnt. Jag tycker det är intressant att se batterikonsumtionen i den här sen. Vi ska köra in här nu. Det är in i skogen. Åh, det är lite sakta va? Den. Sakta. Den får jobba. Oj! Det gick ju, vad så det är. Ja, men man märkte att David kom ikapp dig i nedförsbacken, okay. Och så blir det ryck och så fick du stabb. Ja. Men det var svårt att styra rakt. Ja, det är inte mycket att åka på liksom. Jag hoppar lite bara. Vi får leka lite, det går så sakta. Är det nedförsbacke? Ja. Jävla kul. Vi åker hemåt, vi drar en kick bara upp, det går ju snabbt och rätt. Ja. Man kan släppa upp i trädgården bara. Och sen drar vi ner på stan. Japp. Ja. Det går inte mycket att åka i skogen utan... Nej. Det kan man inte. Nu är det liksom... Vi måste ju försöka dra en kick. Jag kunde ju styra lätt med pulkan, ja. Så det är bara att köra. Jajamän. Och det gick ju det här att köra i skogen, men det gick inte så jävla fort. Det gick typ i 3 kilometer. Så att vi hoppar skogen, drar hem, bygger bara en liten kick så vi får lite airtime. Sen drar vi ner på stan. Yes. Så är planen. Känner du dig trygg med det här, Gabbe? Japp, det här blir bästa kicken. Och David, snöingenjören, han har fixat till så den kommer i rätt riktning också. Ja, det känns lite snett. Jag tror det kommer bli så här, man får säga, att vi kommer köra in här snyggt och prydligt, bra fart och så bara plöja rätt igenom den jävla snön. Utan att rätta 1 millimeter, det jag tror man. Det kan bli roligt det också. Ja, det blir kul. Det här är bara, det blir ju en jävla mesig kick, men det är, vi ska försöka tillräckligt så man kan få till en grab, det är mitt mål liksom, det får räcka. Ja, men bara det är airtime, då är det bra. Precis, yes. Så målet är ju att du drar mig och Gabbe förbi här, så släpper vi, jumpar in helt enkelt bara. Så och jag fortsätter åka, ja. Få airtime helt enkelt. Nu är det hoppdags. Hej! Men kicken kommer funka skitbra. Ja. Det gäller bara att få till släppet. Ja. Du släppte lite sent nästan. Jag släppte för tidigt. Då tappar jag allt här. Ja. Måste mer... Jag skulle behöva lite mer lina, tror jag. Det är episkt bra alltså. Ja, du försvann bakom busken. Det var bara surt. Ja, alltså, fan vad svårt det var att släppa drager. Ja. Drager släpper och så. Det där gick fan inte upp alltså. Fan, du pajar ju kicken. Det är lite för lite steep på den här. Fast, tror jag. Jag tror att det är bobben alltså. Det är bobben som gäller. Du får vara bobben. Ja. Nej! Jag trodde du skulle hamna där. Ja, det var jävla svårt att styra. Ja, det glider lite för mycket. Nej, vi gör så här, ett sista försök med en race, sen skit vi det. Ja. Kör upp så pass bra så du kan glida på han. Han tror det. Han tror det. Det är som vanligt, det är ingen aning. Det kommer gå åt helvete så det här. Det är en mjuk railen i alla fall. Men det är i alla fall matematiskt uträknat.
i vinklar och hastighet och så här, så det kan ju inte gå fel. Ja. Så om du kör 2 km i timmen, då fortare man som inte räknar. Ser så jävla dåligt. De har bara sett den perfekta åket här. Ja. Vi provar. Ja. Men nu står den ju där. Det går så sakta här ändå sen när jag kommer upp så. Vi kan gå bort och bara ta på en hörnet här, jag orkar inte. Du gled av, men fan, vad fan. Riktigt! Det var ju bara så konstigt jag gjort, men jag stod i alla fall. Jaha. Gick det suveränt? Gick det bra? Nej, vi drar väl mot stan nu. Nu är det motstånd, försöka se lite, bara få lite kul reaktioner. Jajamän. Surfa förbi, men det var faktiskt jävligt kul att köra snowboard efter. Jävla, bara karva omkring lite, det känns jävligt nice känsla så att... Nej, ja, vi provar helt enkelt. Yes. Bra. Nu är vi inne i Sala City. Ja, fan, vi måste ju testa det här lite om det är ett transportmedel som kan brukas i staden. Ja, precis. Nej, så nu har du på tagit ut snowboarden och sen Jens håller på att ställa in brädorna. Tar jag en bräda och åker efter och så blir du... Den stora faran är gruset som sagt. Vi hoppas att Sala kommer att vara jävligt dåliga på grusa. Det är vad vi hoppas på. Ja, vi hoppas på att kommunen är dålig. Men ja, nej. Ja, vi kör lite här så får vi se hur det blir. Hoppas på roliga reaktioner från folk som går förbi. Jag såg den här igår. Häftigt. Är det glasses på? Jajamän. Ska vi gå till Sala här? Krusa lite. Jens på en bräda, David på snowboard och jag på den här brädan. Det är mycket som kan gå fel i det här, men vi kör. Det är lite halt nu här. Oj. Jävlar vad jag fick ta i! Ja, det är bra! Här är det suveränt! Här är det mycket bättre! Vad det var jobbigt! Jag kan ju motsvälla! Alltså det kommer gnistor under brädan! Dunder! Man är sugen på pulka nu alltså. Ja, det är fan svårtigt. Det är för bra med pulka här. Ja, ja. Vi kör. Det är svårtigt alltså när det huggar sin hjärta. Men det går ju. Det är så fint möjligt också. Ja, det är bra. Det är rolig film. Ja, vi försöker roa oss lite. Roa oss lite. Då åker man sån här, sen drar man sån. Ja, precis. Ja. Kör vi igen. Ja. Tvärtom. Ja, ah, nu är det dags för pulka. Pulka dags. Bara binda upp rep. Pulka genom Sala. Det tror vi på. Ja, den drar vi på asfalt. Ja, det gick ju bra det här. Det var lite problem med gruset, men det gick ju åkbart helt klart. Det kom ju eld flames bakom brädan. Bra. Mäktigt. Ja, det kom fint. Flames. Det är fan mäktigt. Jag tror jag fick med några stycken. Vi provar väl att åka lite. Känns bra, gubben? Känns bra som fan. Jävlar.
Ja, vi är inte konstiga, det ser bara ut som åka? Det. Nej, det är lugnt. Inte lugnt, okej. Titta här. Det känns som att det blir... Ta emot det här hyfsat bra nu. Nu kommer det gå bättre. Ja. Det var ett jävla hopp. Alltså, mina skor åker igenom pulkan nu liksom. Du ser inte stel ut. Ja, en aning. Det är det. Det här, biltemaskiten. Kanske inte ska tåla en 90 kilos gubbe på sig. 95 vägande, så det känns att det är lite... Ja, nu är det sista trycket. Nu bara sitta på röven och dra det absolut sista bort där. Ja. Jag kör lite halvkyl. Jag provar bara att sitta med fötterna. Tror inte det går. Fast alltså, när man trycker ner den så slår det fötterna. Kör på den. Ja, det är svårt. Det här är skitsvårt. Det är bara en liten bit kvar nu. Kom igen nu, Gabbe. Nu tar vi i här det sista. Nu är jag klar. Fan en hel dag med äventyr alltså. Ja. Det är en dvärg bredvid den här. Dvärg. Du ska det har fan gått riktigt jävla bra. Vi måste ju men så kommer ordet tacka igen så vi fick han var med och köra med. Ja, det var jävligt roligt kul. Faktiskt. Det kan komma fler avsnitt med mig bredden om jag får med på samma. Ja, absolut. Nej, och nu fan jag har varit först i Sala tror jag och blivit dragen bakom en elbräda. Det är lite som en ny sport. Ja. Kajta sensationellt. Ja, och du åkte snowboard genom Sala. Ja, pulkan vart det ju inte så jävla mycket kvar av. Det är du är för tjock, Abbe. Ja, jag är för fet. Det är kanske... Man kanske ska väga 95 kilo och köra sådär. Gains. Exakt. Nej, men vi tackar för idag och hoppas det varit ett bra avsnitt. Och glöm inte att gilla, prenumerera. Sätt på klockan så att ni ser när vi lägger ut videos. En fet high five. Nu glömde ni en grej. Och så måste jag ska vi... kolla in min kanal också. Shout out yes. Ja, just det. Vi skriver ner den här nedanför också. Mm, ja. Där hamnar den. Gå in och följ den. Du kan ju säga vad din kanal heter. Ja, den heter mitt namn och det är Jens Sjögren då. Jens Sjögren heter den. Så lätt är det. Så, följ den. Ni måste följa. Får ni se vad man kan göra med sån här skit. Han är sjuk. Yes. Men nu kör vi en high five och sen avslutar vi det här. Jag är med. Det var typ bra. För en gångs skull. Hej då.